Jag matte 2a. Matte 2a. Ekvationen del 2. Vi ska lösa ekvationen som står på tavlan. Vi börjar med att vi öppnar upp parentes med subtraktionstecken som finns här. Så då får vi 2 minus 1. Subtraktionstecken negativ x blir plus x. Är lika med minus 1,5x. Vi får enkla här. 2 minus 1 är lika med 1. Sen har vi plus x här. Som blir lika med minus 1,5x. Nu ska vi samla termen eller uttryck som innehåller x på en sidan. Så då kan vi behålla x här i första hand. Och sen vi har minus 1,5x där. Så vi flyttar det till den här sidan. Så har vi x plus 1,5x. Som blir då lika med minus 1. På grund av förflyttning av 1 till andra sidan. Så här har vi nu 1x plus 1,5x. Det blir då 2,5x. Här är 1x. Här är 1,5x. Så det blir tillsammans som att du adderar 1 plus 1,5. Så det blir 2,5x. Som är lika med minus 1. Nu ska vi dela, dividera båda leden med 2,5. Så att då är x lika med minus 1 dividerat 2,5. Okej, men vi kan justera den här så att x blir lika med minus 10. Dividera 25. Så vi kan nu förkorta med vad? Med 5. Så att x är då lika med minus 2 femtedelar. Yes. Vi kommer att se om vi löser en till uppgift om ekvationer från matte 2. Har du några frågor, skriv till mig direkt eller skriv i kommentarfältet. Ha det så bra.